mig då ett bättre råd. Här kom jag allermera, bättre är på fri fot i ödemarken att vandra, och sitta på en stol av guld och få sin mat av andra. Dra-ti-ra-i-la, dra-di-ra, dra-ti-ra-i-ra-i-ra, dra-ti-ra-i-ra, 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 dra-ti-ra-i-ra. Vår värld, ja vår värld, han är den allra bäste. Han dricker ej ur tomma glas, ej heller gör hans gäster. Hur har han då gjort? Hur har han då gjort? Jo, han har alltid